Hur ser du på dagens debatt? Ja, den var ju väldigt balanserad och saklig och det är ju bra. Dessutom fanns det ju, även om det fanns olika åsikter i debatten, så fanns det ju trots allt ändå stöd för många viktiga punkter som regeringen anser som betydelsefulla. Till exempel Israels rätt att försvara sig och dess legitima rätt också att försvara sig. Samtidigt som detta måste ske inom ramen för internationell humanitär rätt. Jag gläds också åt att alla gjorde bedömningen att det är viktigt att man upprättar korridorer så att man kan bringa hjälp till de nödställda som befinner sig inne i Gaza när det gäller vatten, när det gäller mat, när det gäller medicin. Och också naturligtvis att så många deltagare pratar om behovet av en tvåstatslösning på lång sikt som det enda sättet att faktiskt hantera Israel-Palestina-konflikten och föra fram den till en situation där Israel och palestinier kan leva sida vid sida med varandra i två olika stater. Hur ser du på Socialdemokraternas krav på ökat humanitärt stöd till Palestina? Vi har redan ett omfattande stöd och den svenska regeringens bedömning är att vi naturligtvis ska gå in och titta vad mer kan göras. Men redan nu ger vi stöd till exempel organisationer som Röda Korset och via Sida så finansierar vi också verksamhet som är möjlig att använda sig av för att hjälpa i ett sånt här läge. Borde Vänsterpartiet ta hårdare ställning i Hamas-konflikten? Jag tror att när det gäller frågan om Hamas så är det viktigt att alla skärskådar sig själva och också går igenom och undersöker om det finns situationer där man har haft en relation till organisationer som antingen är nära Hamas eller som är Hamas. Det gäller inte mitt eget parti Moderaterna och så vitt jag vet inga partier i regeringskoalitionen, men Vänsterpartiet har ju fått kritik för att man har haft det via sin hjälporganisation som partiet driftar samrör med DFLP, och det är ju någonting som får granskas av partiet och av andra. Många pratar om en fred mellan Israel och Hamas. Är det möjligt att hitta en sån fred? Jag tror att vi ska fokusera mindre på Hamas och mer på den palestinska myndigheten. Och med det menar jag naturligtvis att Hamas är en terroristorganisation. Det är väldigt svårt att se i det här läget hur man skulle kunna uppnå en fred med en organisation som har begått så bestialiska grymheter som den organisationen har gjort. Den svenska regeringens utgångspunkt är därför inte Hamas utan är den palestinska myndigheten som finns på Västbanken och det palestinska folket som inte heller är Hamas i stor utsträckning. En klar majoritet utav palestinska folket är någonting helt annat. Och att åstadkomma en tvåstatslösning bör därför handla om att stärka den palestinska myndigheten, samverka, samtala, föra dialog och också i slutändan slutförhandla en tvåstatslösning med den myndigheten och inte med Hamas.